Mana tuh mana tuh. Vad gör du här så här tidigt? Va? Jag ska gå på Asta. Vad sa du? Jag ska gå på Asta på jäkla. Nice. Kör hårt din dåre. Gick det bra? Ja, kört lite armar. Jag vloggar. Va? Jag vloggar. Vloggar? Vloggar. Sitter du och filmar? Till Youtube. Youtube? Ja, det är comeback. Shit, vilken kvalitet. Man ser alla porer och allting. Han är så snygg, kolla på han. Han är så jävla snygg. Han gillar inte komplimanger, han nej, tål inte. Han är så snygg, kolla på. Det stod något där i fönstret. Shit, hon stelt, hon såg allting. Hallå! Tjena Nicky, Braille! Just det, vi ska få en till katt. Loki heter han. Skillnaden på Loki och Nike är att Loki går, eller är någorlunda normal. Nike är lost case, kolla på han sitter där. Han skriker, han vill in. Ska du in? Jag kommer där. Åh, gott. Nej! Sluta! Kolla, han cirkulerar mig som en jävla haj. Det här blev dagens outfit. Vi har en keps från Byredo Legacy. En tröja från Sandshiv och en t-shirt från Uniqlo. Our Legacy jeans och ett par Adidas Sambas. Corona. Men sluta. Fett nice väder. Fett nice. Skitväder. Vårkänslor. Oh, jag dog nästan. Nice. Se om den startar, vad tror du? Can you let me in? Hello? Den är död. Alltså. Oh. Går bra nu. Ja. Jag tror min senaste video var för typ 6 månader sedan. Comeback is real. Ja, men i alla fall vad vi ska göra är att vi ska, eller ja, åka in till stan. Jag har rent spontant bokade en natt på Nobis, eller blick på Nobis i Vasastan till mig och Lotta. Så ska vi in och ha lite mys. Och sen när vi ändå är där ska vi passa på att käka lite semlor. För semmeldagen is up and coming snart. Ja. Världens bästa dag. Vi ska filma till det också. Så tänkte jag att vi kör en liten vlogg på det. Bra va? Visst? Mm. Kul. Jättekul. Typ så vi ska vlogga vår dag. Så vi är på väg in till stan nu. Vi ska ta tåget, pendeln. Och sen ha det lite mys helt enkelt. See you later, alligator. In a while. Crocodile. Crocodile. Bitches. Lite lök rings, lite honey curry dip. Jag körde en crispy no chicken och Cola Zero och Lotta för ingenting. Är du nöjd nu? Ja. Framme. Det är det där vita tror jag. Passera. Ja, men galgen ska du ha det också. Det är som sugbritt på talang. Sån här är coola. Sån här. Det är så här avlastningspool. De är typ så här Montana tror jag. Ja, det står där. Det finns i silver också. De är rätt fina. Montana eller Montana.
kallar man Togo. Toga, Togo, vad heter de? Något sånt. Welcome to Hanny's living room. De är typ lite sköna. De ser inte sköna ut om man ser liksom modellen. De var rätt sköna. Let's go. Våning 7. Floor 7. Floor 7. Tack, the door is open. Vad hade vi för rum? Vi bor rätt högt upp. Vi bor nästan högst upp. Get your first impression. Oj. Nämen. Hello. Ja, det var inte så jättestort, men det var ändå nice att det gick upp där. Mörkt. Ja. Oh. Här är bathroom. Kolla fint. Kalla lite Kyren, dricka lite champagne. Life's good, man. Life's champagne. Real good, man. Very nice. Bara det finaste. Va? Det var så kränkt med att ta bort köttet från pizza. Det var fett mycket folk där inne, så vi beställde, så tar vi med det till hotellet och käkar där. Däremot så glömde vi dela dem, vi inget bestick. Så det löste vi. Lotta beställde någon så här el presidente. Utan kött. Utan mortadella. Och det är typ så här specialitet i Italien. Så du skulle sett när jag sa without mortadella, hon bara what? Blev helt kränkt. Det är nog min. Och det här är Lottas. Och jävlar. Tada. Wow. Jag zoomade precis när den bytte. Jag tror hon glömde sina läppar igår. Visst.